uppfriskande. Så 1 minuts vila, det får räcka. Vi är ju snart framme. Nu är det bara drygt en timme kvar här. Sen ska det bli, sen blir det skönt att få gå och lägga sig i tältet. Mot Syterstugan. Jag har 4 kilometer kvar till Syterstugan, men jag hittade en riktigt fin tältplats här. Vi har mjukt och härligt underlag här. Och det finns några ställen här där det är relativt plant. Och framförallt så har vi en kvällssol som är på väg ner bak i fjället där. Så jag kommer att få det mörkt och fint, eller relativt mörkt i alla fall. Ni ser där, solen kommer att hamna ner bak i fjället där alldeles snart här. Och sen är det som sagt en ytterligare lite skydd här som en liten vägg där. Så då kommer jag få det relativt mörkt här under natten. Och det passar ju mig perfekt för att jag vill sova gott i natt. Så, fy fan, nu ska det bli skönt att slå upp tältet och koka så lite pasta carbonara. Så, nu har vi vatten till kvällsmat.